Vad det här året har egentligen handlat om för mig personligen har varit här att vem är Gud och vem är jag? Identitet. Hur ska jag veta vem jag är när jag inte är på salongen? Eller hur ska jag veta vem jag är när jag inte är i församlingen? För 5 år sedan så hade jag blivit just färdig frisör. Sen så blev det förstås mycket här att det var ganska mycket jobb och sådär. Och därmed så kanske också det att jag tjänade på olika ställen i församlingen blev också sån här liksom mer jobb och mera den sortens tjänande. Att det var en prestation och det var någonting som man behövde få gjort och det skulle vara effektivt. Och så ganska fort så fick man ju ganska mycket beröm för det jag gjorde. Och ja, det känns ju bra att få beröm. Men ändå på något sätt så liksom matar det här prestationskraven och matar det här att på något sätt upphöja sig själv och att inte så att det ska vara så där att det här gör jag för att Gud har sagt att jag ska göra det, utan det var mer så där att det här är någonting som jag gör och känner mig själv jätte liksom duktig och bara helt enkelt som behövd. Ett år sen så då hade jag på något sätt hållit på så länge än. Det var mycket jobb på salongen. Det var mycket jobb i församlingen. Jag ville vara där på båda ställen, men jag märkte att det tog all min tid och det tog all min energi, för att min energikälla låg i det att jag liksom bara liksom ja, jag är duktig, jag klarar det här. Och då för ett år sedan så då förstod jag att nu måste liksom någon förändring komma. Och att jag behöver liksom, jag behöver göra någonting för att få liksom stopp på det hela. Då så hade jag ansökt om en plats till en lärjungaskola i Norge. Men sen kom jag inte dit. Utan då istället såg jag att de gjorde reklam för en lärjungaskola i Helsingfors i Petrus församling, och då beslöt jag mig för att gå den. Det är att vi på lärjungaskolan har varit 10 helt unika typer, alla med väldigt olika personligheter. Och det är någonting som har format mig mest, att jag upplever att Gud har använt de människorna för att förändra mitt hjärta. För att jag har behövt se till mig själv så många gånger när jag har blivit frustrerad över varför någon beter sig på ett visst sätt, eller varför jag kanske tycker att en fråga under någon diskussionspass har varit lite konstig. Men det har ändå liksom, det har satt igång processer i mitt eget liv. Och där jag sen har liksom flera gånger fått konstatera att ja, men det är kanske jag som behöver ändra mig. Största skillnaden kanske nog just är det att jag har liksom vänt blicken från mig själv till att försöka se andra människor genom Guds ögon, genom Guds perspektiv, att älska oberoende. Helt enkelt kanske bort från en ganska så här självisk, naiv världsbild till att på något sätt greppa en större helhet, greppa ja, ett vidare perspektiv. Grunden är nog det att jag har på något sätt förstått Guds kärlek, förstått att den inte hänger i vad jag gör eller hur mycket jag gör eller var jag gör det, utan mer om det att var mitt hjärtas inställning ligger. Att väljer jag att göra det åt Gud eller väljer jag att göra det för människor. Jag upplever nog att det här året har varit någonting av det som har format mig mest.
forma mig som människa framför allt. Jag har insett att det handlar om andra människor och det handlar om att vi som människor kan finnas till för andra. På något sätt förmedla en kärlek och förmedla att livet inte handlar om att upphöja sig själv eller att upphöja den man är, utan istället att via de olika personligheter vi har och de människor vi är kunna tjäna Gud och peka mot honom. Vis kärlek och att Gud ska få använda oss för att människor ska kunna hitta honom. När min fråga har varit att vem är jag och vem är Gud, så då liksom jag visste inte att det var en resa inåt, när jag kanske mer tänkte att det var ett äventyr, men det blev ett äventyr på insidan av mig och i mitt hjärta.